roligast tycker jag har varit det att man får leka. Okej, då leker vi på teatern annars också, men det här är ju liksom en sån att man blir barn på nytt. Jag skulle säga att det är ett allkonstverk. Det är väldigt mycket en Jakob Höglund-pjäs. Har man sett mina pjäser förut så känner man igen sig. Här är en ensemble som leker på scenen. Jag lekte som med dockor och mjukdjur väldigt mycket som barn. Och det påminner mig nog mycket om det. Så det är kanske nog det roligaste. På Skärgårdsteatern 87 så gjorde vi Troll i kulisserna. Och där spelade jag Misan. Och jag ska också göra Misan här, men dock Misan. Så att jag har en ganska bra relation till Mumin. Och jag älskar ju Mumintrollen.